Hej. Hej. Vad heter du? Camilla Möller heter jag. Vad tänker du sjunga? Jag tänkte köra Baby Love av Mother's Finest. Oj. Kör på. Mm. Now you give me reason to be a fool for you. But I don't care about this foolish pride when it's concerning you. I'll be your slave, yes I will. Give me your command. You can order me to stay around you. All I can, oh baby love. Early in the morning, you come creeping in my mind, oh baby love. Tack. Det här är nog en av de mest vanligaste låtarna som man sjunger som coverband. Ja. Vilket gör då, och jag tror att du vet vad jag kommer säga, att man tänker på dig som en covertjej. Ja. Men jag tror att du, det känns lite som att jag sjunger lite så går jag i skolan lite. Ja, men du har bra röst. Man måste satsa 100% för att bli bra på musik. Liksom. Mm. Och jag tror inte du har gjort det. Men tack för att du sökte. Tack, tack så mycket för att du kom hit. Mm. Tack. Ja, hej, hej vännen. Ja.